Hallå på er och välkommen tillbaka till Top Gun of the Week. Här ser vi då Alex Kingen 123 från SRAG-klanen med sin stridsvagn M40L som är en Tier 3-vagn. Och det är ju då Tier 3 som är högst. Han är på kartan gruvor och det är standardstrid. Alex rycker fram upp mot kullen som är en väldigt viktig strategisk punkt på den här kartan. För som de flesta vet vid det här laget så är det att om man har kullen så har man också en väldigt bra överblick över hela kartan. Där ser vi första fienden som har dykt upp. Det är en Panzer 1C. Alex har också sjätte sinne på den här vagnen som ger honom en bra förvarning om hans vagn har blivit upptäckt, vilket är väldigt bra att använda sig av. Han kollar sin vänstra sida så ingen därifrån kan skjuta på annans lagkamrater här uppe på kullen. Framför sig har Alex lagkamrater och han en Panzer S-35. Och det är då en beslagtagen fransk Samoa S-35. Och den har ganska kraftigt frontpansar. Men ställningen är i alla fall 2-1. Det har börjat bra för Alex lag. Ställningen är nu 2-2. Alex åker fram, siktar på pansret, C-vagnen, fick en bra träff där. Där blev Alex lagkamrat utslagen av panser S-35. Ställningen 2-4, 2-5. Alex åker fram så man kan få skott på panser S-35. Och det gjorde han. Han är snart borta. Ja, haha! Där har vi en Chiha. Alex, han får in ett bra skott på honom där. Ställningen är nu 3-6. Och när man ligger under med tre vagnar så är det lätt att bli väldigt orolig. Men man får aldrig sluta kämpa. Och tyvärr är det allt för många som ger upp när de ser att fienden kanske leder med två eller tre vagnar. Och nu leder fienden i det här fallet med fyra vagnar. Där ser vi pansar ettan. Som Alex sköt på tidigare. Där åker han fram. Ett skott till, kom igen. Ja, han är borta. Bra jobbat Alex. Nu har det börjat jämna ut sig lite grann tänkte jag säga. Men ställningen blev 5-8 där. De ligger under med tre vagnar. Alex dras tillbaka. Nu ser det i alla fall ut som de har säkrat kullen. Och vi kan se där på kartan på C4 en AMX 38 som såg senast. Eller där den såg senast. Där har vi en M2 medium. Och jag förstår att Alex vill ha bort den här fina vagnen. För om de får bort den så har de ganska sannolikt också säkra vänsterflanken. För någon annan fina vagn syns ju inte till. Och hade det varit en annan fin vagn där så borde den ha varit upptäckt för det här laget. Kom igen, backa tillbaka, backa tillbaka, backa tillbaka. Där. Han är borta. Nu ställer in 7-9. Då har de börjat jämna ut där lite grann igen. Och där ser vi en fientlig stridsvagn M40L. Men bye bye bad guy. Nu ställer ni 8-9. Och där ser vi fiendens artilleri vagn 16-2. Och Alex tar sikte, missar. Han är utslagen. Men där ser vi även att fienden har börjat belägrat Alex bas. Så han vänder och åker tillbaka. Men vi ser även att IKV-72an på Alex lag har börjat dras tillbaka mot basen för att se vem det är som är i flaggområdet. Och det är då en... Var det? Ja, det är en Chiha. En japansk Chiha. Han är borta. Så där. Ställningen är nu 10-10. Och nu är ju frågan åt vilket håll det ska gå. Ska det här vända
till Alex lags fördel? Eller ska det bli en seger för fienden? Alex åker tillbaka här. Och där ser vi att AMX-38 och en T-46 har dykt upp på kullen. Men AMX-38, han blev utslagen. Men T-46 är kvar här någonstans och där har han. Och tyvärr har ju han pipan vänd åt fel håll. Hallå, how you doing? Kom igen, kom igen. Ett skott till. Ja! Bra jobbat Alex, mycket bra jobbat. Där har Alex slagit ut 6 fientliga vagnar och har därmed erhållit en Top Gun-utmärkelse. Men det är inte slut än. Alex åker ut här på utkiksplatsen för att förmodligen se om man kan lysa upp. Okej, där blev IKV-72an på fiendelaget utslagen, såg ut som. Ja. Kvar är då bara en Valentine AT och en Vesp artillerivagn. Så Alex kikar fram här. Han tar det väldigt försiktigt. Han har bara 142 träffpoäng kvar. Så han gör helt rätt i att ta det försiktigt. Ställen är 13-11. Det ser väldigt bra ut nu. Så det är bara frågan vart de två resterande fiendevagnarna uppehåller sig. Panzer S-35 på Alex lag åker fram. Alex har börjat skjuta på Vespan, han missar. Första skottet studsar, där fick han en bra träff. Och där var Vespan utslagen. Men vart är då Valentine AT-vagnen? Alex åker tillbaka här. Vart håller han hus? Where are you? Där skapade Alex lagkamrat IKV-72an en pluton med Alex. Ska vi se. Där, upptäckt Valentine AT. Säga. Där fick Alex lagkamraten en bra träff på Valentine AT:n. Och där var han borta. Bra jobbat. Här kan vi då se Alex resultat från den striden. Utöver en Top Gun-utmärkelse så fick han även en Master Badge, Duelist, Fire for Effect. Han fick 11 118 krediter och 2788 XP. Här ser vi då lagpoängen och Alex blev då givetvis etta på sitt lag. Han gjorde 631 i skada, slog ut 6 fientliga vagnar. Och här ser vi då den detaljerade rapporten. Och ja, jag behöver knappast läsa, ni ser siffrorna här. Men efter påfyllning av ammunition och reparation av vagnen så har då Alex 10 288 krediter kvar. Jag vill ge ett stort grattis till Alex för en väl genomförd strid och en Top Gun-utmärkelse.